Hej! Idag ska vi visa dig hur man steg för steg utför en vaxbehandling över tatueringar med Peron Rigaud. Innan du sätter igång med din vanliga vaxrutin applicerar du den exfolierande tatueringslotionen med händerna över hela området som ska vaxas för att förbereda huden på vaxbehandlingen. Applicera Blue Lotion över hela området för att rengöra huden. Se till att den är korrekt applicerad över området som ska vaxas. Använd sedan några droppar Jasmine Oil och massera in i huden för att både återfukta och lugna den innan vaxningen. Var försiktig så att du inte applicerar för mycket olja, för då fäster inte vaxet. När huden är förberedd tar du upp lämplig mängd med tatueringsvax på en spatel. Och med ett jämnt tryck applicerar du vaxet tunt över området i hårets växtriktning. Se till att få vaxet något tjockare vid avslutet för en enklare borttagning. Låt vaxet stelna och ta tag i den tjockare kanten av vaxet och dra sedan mot hårets växtriktning. Var noga med att inte dra uppåt utan dra längs huden. Massera in Jasmine Oil över området för att ta bort eventuella vaxrester. Och använd sedan Blue Lotion igen för att rengöra och lugna. Avsluta vaxbehandlingen med den fuktgivande tatueringslotionen från Peron Rigaud. Resultatet är en hårlös, exfolierad och återfuktad hud. Och för att bibehålla resultatet efter behandlingen rekommenderar alltid dina kunder att köpa de två hemvårdsprodukterna, både för och eftervård från Peron Rigaud.